den här boken, Adress okänt av Susie Nilsen, träffar vi Felix. Och Felix och hans mamma Astrid, de bor i en buss. De har inget hus. De blir av med huset för att mamma alltid blir av med sitt jobb. Och det tycker Felix är väldigt jobbigt. Så just nu så bor de alltså i en buss, en folkabuss. Så de har inget vatten, de har ingen el, de har ingenting egentligen. Och det är väldigt besvärligt att bo i en sån buss. Och sen börjar det också bli vinter snart, så det börjar bli väldigt kallt också. Felix skulle jättegärna vilja hitta på en lösning på det här. Samtidigt så vågar inte han berätta om det för någon. För då säger mamma, då kommer socialen att ta honom och sätta honom i fosterhem. Och det vill han verkligen inte. Så det är faktiskt ganska kämpigt att vara Felix. Som tur är så har Felix väldigt mycket humor, så han försöker ta allting på ett humoristiskt sätt. Och i hans nya skola, där träffar han två bra kompisar också som hjälper honom att se allt från ett lite ljusare perspektiv. En sak som Felix verkligen gillar, det är frågesport på TV. Och någon dag så ser han att det ska komma en tävling där han kan vara med, för det är barn som tävlar. Och man kan vinna ganska mycket pengar. Så Felix han tänker, det här är ju lösningen på allting. För om han vinner de här pengarna, då kan de köpa ett nytt hus att bo i. Hur det går för Felix om han blir påkommen med att han faktiskt bor i en buss, om han vinner tävlingen och vad som egentligen kommer hända, det får ni läsa i den här väldigt bra boken.